rör sig i det allra svåraste, men mina karaktärer söker alltid efter något. I romanen Böckerberga så finns ju... Det är klart att det finns skärvor av minnen i den. Jag blandar ihop mig själv med den här romanen. I romanen så är huvudpersonen Jackie. Hon är ett barn som inget heller vill än att vara hos den här pappan och hos de här människorna på vägen till mentalsjukhuset. Hon dras liksom magnetiskt och åker lite ensam till slut. Och även om han inte längre träffar henne så sitter hon i sjukhusparken och väntar. Jag umgås med andra intagna. Jag var nog väldigt mycket tvärtom. Jag vill absolut inte vara här. Jag älskar honom. Den liksom ursprungsbilden av